morgon och gratulera till 5-1-segern över Nordirland. Fantastiskt att se. Fina mål. Höll mig vaken sent. Passar perfekt när man har fått en baby för 4 veckor sedan. När man ska upp tidigt också. Bra kombination. Så jag kanske ser lite trött ut idag. Gustav Gorek heter jag. Jobbar i Storbrand och ansvarar för innovationsarbetet där. Tillsammans med mina duktiga kollegor. Och även för de digitala förrättningsutvecklarna i Storbrand. Så vi försöker då påverka Storbrand i rätt riktning mot framtiden. Har en bakgrund som konsulent på olika managementkonsulentföretag, senast i Accenture och deras strategiavdelning här i Oslo. Och har även jobbat under en lång tid i Stockholm med att grunda egna företag. Varav ett var ett fintech-företag så tidigt som 2008 innan det kallades för fintech. Som vi partnerade upp med en bank. Så har en erfarenhet ifrån att både jobba som konsulent med egen verksamhet och etablerade bedrifter. Och har attackerat innovationsspörsmålet ifrån alla de perspektiven, vilket har varit väldigt nyttigt. Storbrand har ju funnits i över 250 år. Längre än USA faktiskt. Det är helt otroligt när man tänker efter. Att man lyckas överleva år efter år och har varit igenom liknande perioder som dessa när man tror att att nya trender och behov ska spela ut ett företags roll, men Storbrand håller sig fast och kommer att göra så även i framtiden. Viktigt att komma ihåg också att när man ser olika innovationsundersökelser så gäller det också att komma ihåg storleken på företag. Så Storbrand är inte så stora. Vi är 1800 ansatte totalt. Och kanske en tiondel av DNB, så vi gör vad vi kan för att jobba så smart som möjligt. Så blir det extra viktigt för oss att jobba smart i vårt innovationsarbete för att få ut så mycket som möjligt. Presentationen är delat upp i 3 delar. En klassisk situation, utfordring och lösningsdel inom innovation. Så jag ska ta igenom det, där jag sammanfattar varje del efter varje avsnitt. Till att börja med situationen. Det finns någonting inom entreprenörskapsforskningen som kanske är det mest intressanta. Och det är någonting som Clayton Christensen, som är kanske den mest kända entreprenörskapsforskaren, som tyvärr gick bort för ett år sedan, ungefär ett halvår sedan, som man kallar för Innovators Dilemma. Och definitionen på det är how large, nu försvann den här, men how large outstanding firms can fail by doing everything right. Och det är ju helt fascinerande att det kan vara så att företag kan göra det man gör idag bättre och bättre och bättre, men ändå spolas av banan av någon som kommer från ett helt annat håll och gör saker på ett annorlunda sätt och gör existerande företag mindre aktuella. Och Clayton Christensen beskriver det som en naturlig evolution, att nya disruptiva företag äter sig upp underifrån, börjar ofta med en väldigt enkel tjänst som de etablerade företagen kanske inte är så intresserade av och negligerar lite grann. Men när de väl etablerar sig, skapar en kundmassa, så växer de upp underifrån och skapar mer och mer avancerade tjänster. Så det gäller att vara observant. Och som ett enkelt exempel så kan man ju också se på hur svårt det är med att se nya trender och behov växa fram. Enkla saker som resväskan till exempel, som fanns för tusentals år sedan. Hjulen som fanns för flera tusen år sedan, men det tog tusentals år innan man kombinerade hjul och väska och satte hjul på väska och skapade kabinväskan som folk rullar omkring med på flygplanen. Så trots att saker och ting ligger rakt framför näsa på en, så är det otroligt svårt för människan att koppla ihop 1 + 1 och se att det kan bli 3 många gånger. Så det gäller att hela tiden följa med utvecklingen, läsa på, spendera mycket tid på läsning. Som Warren Buffett, som tillbringar 80% av sin tid med att läsa, så är det viktigt också att få in det, erkänna det som en viktig del av jobben, kanske det är viktigaste delen av jobben. Hela tiden läsa och hålla sig uppdaterad så man ser de här dotsen som man connectar och skapar nya värderingar av. Det finns ett annat begrepp inom entreprenörskapsforskningen som kallas för the commodity trap, som drabbar mer eller mindre alla företag förr eller senare. Så i de flesta branscher så har man till slut ungefär samma produkter och tjänster som är prissatta på ungefär samma sätt. Och man har ungefär samma rådgivning och service kring de här tjänsterna. Och då blir det väldigt svårt att konkurrera på annat än pris. Så då blir det en naturlig logik i varje bransch att man pressar priset längre och längre ner tills man inte har så många marginaler kvar. Så det är någonting som då kallas för commodity trap och är viktigt att vara observant på. Och det drabbar i stort sett alla branscher.
En annan viktig grundlogik i alla branscher är att, att marginerna går ner. Och det är extra viktigt i små länder som Sverige och Norge att inse det. Och trots att man sitter i alla företag och målar upp fantasiönskningar om hur man ska öka marknadsandelen inom varje segment till nästa år, så är det viktigt att inse att så sitter ju alla ledningsgrupper och hoppas inför nästa år. Och alla utökar sina cirklar och procentvisa grafer. Alla grafer pekar uppåt. Det är ingen som planlägger med att en marknadsandel ska gå ner till nästa år i stort sett. Så alla ska upp, men någon ska ju dessvärre ner också. Så det är begränsat hur mycket man kan växa. En marknad växer ju kanske i snitt med 3-4% per år, så det är en otroligt liten växt. Och dessutom på en liten marknad som den norska med 5 miljoner inbyggare så är ju möjligheten att växa väldigt, väldigt små egentligen. Och växt är något som är otroligt viktigt för alla aktieselskap. Det står ju mer eller mindre inskrivet i aktieselskapslagen att ett av de största syftena med ett aktieselskap är att generera avkastning till ägarna och skapa antingen genom tillväxt eller genom utbyte. Så det är ett otroligt viktigt spörsmål att komma ihåg och ha i bakhuvudet och inte bara prata om kundbehoven. Men gärna vända på det och se att avkastning och växt är ett resultat av att man jobbar fokuserat med att tillfredsställa kundbehov. Marknaden och kundens förväntningar ändras ju snabbt. Då ser man på finansbranschen som några exempel inom våra områden som sparande i fonder, pensionssparing, bank och försäkringsmarknaden. Så för att ta det första så händer det väldigt mycket. Det har ju kommit väldigt mycket robotrådgivare på sistone. Från början så är de ju väldigt små och det är lätt att negligera dem och bara avskaffa dem och säga att de är så små, det är ingenting att ta på allvar. Men ser man på tillväxtsiffrorna som ofta har varit på över 100% så är det som är det intressanta. Det är där de nya trenderna kommer och det är viktigt att följa med den utvecklingen. Och det man ofta gör i fondsparande mer och mer är att man går över mycket till indexförvaltning, börshandlade fonder, ETF-er, exchange traded funds som är väldigt billiga. Så marginalerna går mer och mer mot noll i stort sett. Och då gäller det att hitta andra sätt att tjäna pengar på fondsparing för de företag som sysslar med det. Och man ser också inom pension till exempel i Norge hur marknaden går från att vara en bedriftsmarknad där man säljer pension till bedrifterna till att det blir individens val att själv välja pensionsleverantör. Så det ändrar väldigt mycket branschlogik. Så där gäller det att verkligen följa med och ha många experiment ute för att hitta någonting som funkar på kunden. Inom bank så händer det väldigt mycket inom digitala processer. Hela värdekedjan blir totalt digital och därmed får man ner kostnaderna rejält och handlar upp lån på ett annat sätt som gör att man kan tillby bolånsräntor på en helt annan nivå. Så de aktörerna som startar som helt digitala har ofta en konkurrensfördel för man inte har det legacy som etablerade banker har. Och inom skadeförsäkring för att ta ett exempel så får vi säkrare och säkrare bilar, vi får säkrare och säkrare vägar med nollvisioner om antal dödsolyckor och skador. Så allting blir otroligt mycket säkrare. Dödssiffrorna på vägen har ju gått ner brutalt senaste åren, vilket är helt fantastiskt. Och likaså skadorna på bilarna. Och dessutom så ser man ju hur kunden företräcker andra modeller. Man gillar enkelhet i alla branscher. Den trenden går igen från bransch till bransch. Så det dyker upp nya sätt att äga bil. Man inser att behovet hos kunden är att transportera sig från A till B. Inte nödvändigtvis att äga en bil som är den sämsta investering du kan göra i stort sett. En katastrofal investering. Så det dyker upp bilabonnemang där du inkluderar allting som ska tillfredsställa kundens behov för att åka från A till B. Där du inkluderar bil, däckskifte, försäkring etc. Och för ett försäkringssällskap som inom skadeförsäkring, bilförsäkring. Där bilförsäkring ofta är 50% av skadeförsäkringsprodukterna. Där man tjänar mest pengar så innebär att marknaden går från en konsumentmarknad till en bedriftsmarknad. Det blir viktigare för oss att sälja bilförsäkring till aktörer som iMove till exempel och Volvos egna lösningar och Möllers egna lösningar. Så det ändrar logiken totalt när man ändrar marknadsstruktur. Om man tror att på grund av säkrare bilar och vägar till exempel så kommer 75% av intäkterna i branschen att försvinna inom 20 år. Så det gäller att hänga med. För att sammanfatta situationerna som vi varit igenom nu så är det här med Innovators Dilemma. Hur stora företag kan misslyckas trots att man gör allting rätt på pappret.
väldigt viktigt att ha med sig. The commodity trap är viktigt att ha med sig. Att det skapar en prispress och det är viktigt att hitta andra sätt att generera tillväxt. Och det är viktigt att ta med sig att ändrade marknader, ändrade kundbeteenden. Det gäller verkligen att följa med i timmen och hela tiden jobba med experiment för att tillfredsställa det nya. Så då går vi över till utmaningarna med innovation för att få till det här. Utmaning nummer ett är ju att digitala tjänster kostar extremt mycket att utveckla. Och det är bara att se på de siffror som jag lägger upp på sliden här. Hur mycket nya fintech-aktörer har plöjt ner i riskkapital. Revolut till exempel, nästan 3 miljarder har man investerat i Revolut. Och det är en förhållande, börjar man med en förhållandevis enkel tjänst med tillbyr valuta egentligen när man är på resande fot. Och pratar man med grundare så gäller det att inse det här och ha tålamod och inse att det tar lång tid, kostar mycket pengar att investera. Och inte bara betrakta en app som en app, för då är det lätt att man inte ser hela investeringsbehovet. Du kan ju betrakta Uber som bara en app egentligen. Men ser man på baksidan av Uber, allt som är under isfjället, så sitter det över 2-3 tusen utvecklare som jobbar med en app. Och det kostar extrema pengar och det gäller att ta det in över sig, att utveckla en riktigt bra app som kunderna gillar, så kostar det extrema pengabelopp och det tror jag inte att folk riktigt har tagit in över sig. Och ser man på mera etablerade aktörer som Nordnet, Avanza och JP Morgan i vårt fall, som är inom samma bransch, så avnoterades Nordnet för några år sedan för att man inte tyckte att börsen var rätt ställe för att ta de här långsiktiga besluten och tunga investeringarna. Nu ska man tillbaka till börsen igen efter, tror jag, femdubblat värdin på sällskapet när det har varit av börs. Så det är fantastiskt. Bra framgångshistoria. Avanza är också ett intressant exempel som har startat med aktiehandel för 99 kronor per deal, mer eller mindre. Det har gått från 99 kronor i courtageavgift till 1 krona. Trots det så har de hållit lönsamheten på samma nivå. Och det är på grund av att man har jobbat med andra faktorer som användargränssnitt och andra kringtjänster som är viktiga för kunden. Och man har fått priset från att vara den viktigaste faktorn till att gå ner på listan till fjärde, femte viktigaste faktorn. Så man har fått kunden att gå bort ifrån prisfokuset och se att det är andra saker som är kanske viktigare för din totala ekonomi än bara priset på sparandet. Så genom bra tjänster så kan man öka sparandet på andra sätt. Och JP Morgan, de stora bankerna i USA, det tror inte ni kommer tro mig när jag berättar siffrorna som de plöjer ner i digitalisering och IT-utveckling. JP Morgan lägger ner 10 miljarder dollares varje år på digitalisering. Det är sådana belopp som är helt omöjliga att ta in egentligen. En intressant jämförelse som visar marknadsvärde nedbrutet per anställd. Det är också viktigt att ta med sig att genom att bryta ut delar ur värdekedjan som Thales Teixeira snackar väldigt mycket om i sin bok Unlocking the Customer Value Chain, så ser man bolag som Stripe till exempel som fokuserar på en del i värdekedjan, hur de får ett marknadsvärde på sitt sällskap på 20 miljoner dollar per anställd. Och jämför man det med Storebrand som har ett värde på ungefär, lite icke uppdaterade siffror här, men ungefär 2 miljoner dollar per anställd, så är det nästan en tiodubblad värdering på det sällskapet. Men Storbrand ligger ju fortfarande ganska väl till om man jämför med JP Morgan och Deutsche Bank. Men ser man på de nya aktörerna så blir det intressant att se att man kan nå helt andra värderingar om man verkligen lyckas med en enskild del. Och för att lyckas så krävs det också att man måste satsa och investera. Finansbolagen är ju väldigt duktiga på att försöka få kunderna att inse att du kan inte bränna alla pengar som du får in på lönekontot varje år. Du måste sätta av lite till både skadeförsäkring och personförsäkringar utifall att det oförutsedda skulle hända. Och samma sak med pensionssparande, att du kan inte bränna alla pengar nu. Du måste lägga undan lite så du kan leva ett ungefär likadant liv när du blir pensionär. På samma sätt tycker jag man borde resonera kring investeringar i det som är mera explorativ vision-utveckling. Att man lägger en viss del av resurserna för att investera i framtiden. Och det entreprenörskapsforskningen visar är att företag som lägger ungefär 30% på adjacent och new innovation
de är de som lyckas bäst i sin disponering. Och de får ofta de omvända siffrorna vad det gäller intäkter på lång sikt. Så lägger man 10% av investeringarna på new, så är ungefär de som står för 90% av intäkterna på lång sikt. Och då kan man ju nämna företag som Amazon till exempel, som investerar i webbservices som börjar bli det mest dominanta affärsområdet för deras del, som många inte hade tro på från början. Och man får också 10-20% högre price earningstal på aktien om man använder den här disponeringen. Så det alla bedrifter i stort sett borde jobba mycket med, det är att få en bättre balans mellan investering i exploit, alltså att innovera och utveckla existerande verksamhet och krama ut trasan där, och istället lägga lite mer i alla fall på den andra delen som brukar kallas för explore eller vision. Man brukar tala om exploit explore eller vision value. Så att öka investeringarna gradvis in där. För att in the end så är det ett sannolikhetsgame. Man lyckas inte med allt, man ska inte lyckas med allt. En tiondel av allting man driver med kanske lyckas framöver. Så det gör ju att det här blir ett sannolikhetsgame där du måste ha många bets för att lyckas inom ett område. Så ser vi för exempel att marknaden ändras inom bilförsäkring till att gå från business to business, eller consumer till business, och ändra abonnemangsstrukturer. Ja, då måste man vara med och leka lite i den sfären. Och det gör man inte genom ett försök, utan det måste man ha kanske en 10 experiment, se vad som funkar för att kanske lyckas med ett. Och det är också det som de flesta forskare säger. En som jag imponerats mycket av är Jan Bosch på Chalmers i Göteborg. Och han har ett bra citat som ni ser på skärmen där. Och han säger att the company running the most experiments against the lowest cost per experiment wins. Så det gäller att köra många experiment till så låg kostnad som möjligt. Också viktigt att inse att inte bara trycka iväg massa experiment baserat på gut feeling och magkänsla, utan gäller att inse att orsaken till att så många av 9 av 10 inte lyckas, det är att man ofta inte förstår vad kundbehovet är. Och det är lite som Mikkel nämnde här i inledningen, det här med outcome driven innovation, att det handlar väldigt mycket om att förstå kundens problem, börja med det och inte börja med lösningen som troligt eller ej, men det är där de flesta startar. 9 av 10 startade, och det är en stor orsak till att man inte lyckas så väl i den här statistikövelsen. Så när man ser på orsaken till varför företag inte lyckas med innovation eller nya entreprenörer, så är nästan hälften av förklaringen att man inte har förstått kundproblemet tillräckligt. Så det är någonting som vi har kanske gått tillbaka lite i innovationsarbetet i Storebrand och våra innovationsdagar och sprinter som vi kör, så går vi tillbaka till det här och verkligen försöka förstå kundproblemet. Och för att förstå kundproblemet så måste man prata med kunderna. Och trots att vi har existerat i 250 år och arbetar mycket med pension, så blir folk väldigt förvånade ofta när man pratar med kunderna och frågar dem vad pension är för dem. Kanske inte pension, ingen nämner i stort sett ordet pension, utan man pratar om begrepp som frihet, trygghet, stabilitet och den typen av begrepp. Och för att förklara det här med jobs to be done, så är ett bra exempel är ju människor som köper en drill eller borr. Ofta vill man ju inte ha en borr, det är ingen som vill ha en borr liggandes i garaget i 3 år som kostar ett par tusen kronor, utan det man vill ha är ett hål i väggen. Så det är det som är intressant för kunden. Sen gäller det att hitta rätt balanser också, för du kan ju välja, en utfordring med jobs to be done är att man till slut hamnar högre och högre upp på någon slags metanivå, och till slut så kanske man frågar sig, nej, men det är inte hål i väggen jag vill ha heller. Egentligen vill jag inte ha hål i väggen, jag vill bara ha en bild på väggen, en tavla. Ja, egentligen vill jag inte ha en tavla på väggen, jag vill bara ha ett vackert hem. Ja, vill jag ha ett vackert hem? Nej, men egentligen, mitt jobb är egentligen att jag ska trivas i mitt hem. Så man kan ju lyfta det till en allt för hög metanivå. Det är en utfordring tycker jag med jobbs ibland, att lägga det på rätt nivå. Annars blir det väldigt svårt att jobba med lösningar därefter. Ett annat begrepp är det här med customer value chain, som jag nämnde kort. Att
inse att en produkt och tjänst som ett företag tillbyr ofta ingår i ett större sammanhang om man ser det från kundens perspektiv. Så ta bilförsäkring som ett exempel, så startar en kund ofta sin resa med kanske läsa på avisen. Ska jag ha elbil, ska jag ha en hybridbil, ska jag ha bensinbil, dieselbil, ska jag privatleasa, abonnera, äga självbrukt eller ny etc. Så man börjar med en slags research på aviserna, så det är en viktig del av värdekedjan också. Så det är där kundresan ofta startar. Sen ska man sälja sin gamla bil, köpa den nya, var hittar man den etc. Och när man väl har köpt bilen, ja, men då kommer man till vedlikehåll och service och drift. Då ska man skifta däck på den här bilen en gång per år, serva den, parkera den, vaska den etc. Så ser man det här från ett kundens perspektiv, så blir den här värdekedjan väldigt mycket längre än vad många företag inser. Så där finns det väldigt mycket att göra. Och från kundens perspektiv så är det i stort sett tre faktorer du kan jobba med när du tillbyr en produkt eller tjänst. Du kan erbjuda ett bättre pris, eller du kan göra enklare för kunden, eller du kan göra snabbare för kunden. Så du kan välja någon av de där tre som är viktig för dig. Och det blir egentligen en övergripande strategi. Ska det vara prisledande, ja, då måste det vara kostledande i stort sett. Det är en strategi, men vill du istället rikta in det till kunder och erbjuda enkelhet och snabbhet, ja, men då kanske inte priset är lika viktigt. Då kan du öka dina marginaler genom att tillbyda tjänster som löser kundens hela problem och inte bara delar av problemet. Så viktigt att tänka hela value chain där. Sen är det också viktigt att inte bara tänka på produktdimensioner. Dobblin skriver mycket om entreprenörskap och har en modell med 10 dimensioner. Där en av 10 dimensioner är produkten. Det är där som ni ser på den här röda stapeln, nummer 5. Det är där alla utgifter till research och utveckling går i stort sett. Det är där folk känner sig bekväma att utveckla nya produkter. Fondbolag älskar att ta fram nya fonder. Trots att kunden kanske bara vill ha en fond. Men det är där man har expertisen, där man har kunskapen, det är där man fortsätter att investera. Så det gäller att fokusera på alla de andra faktorerna som handlar om hur du behandlar produkten, vilken service du har, ditt varumärke, tjänsterna du tillbyr etc. Och i storbransch så är bärkraft väldigt viktigt, så någonting som motiverar väldigt många ansatte. Så därför försöker vi alltid i alla modeller lägga till en egen dimension som alltid handlar om bärkraft, som tvingar oss att tänka bärkraft när vi utvecklar nya produkter och tjänster. Och det är också en viktig faktor att konkurrera på. Så för att summera utmaningar eller utfordringar som vi har varit igenom nu, så gäller att inse att det verkligen kostar enorma summor pengar för att hänga med i utvecklingen. Så man behöver också många bets för att lyckas. Det håller inte bara med ett och så misslyckas man med det, så är man körd mer eller mindre. Så du måste hela tiden ha många bets gående, en bra pipeline. Och det gäller att vara customer obsessed och inse att från kundens perspektiv så kanske det är ett annat jobb som de vill ha utfört än det du kanske har tänkt i 250 år. Och inse att det är fler saker som ingår i den här värdekedjan. Över till lösningen då. Vad är lösningen på hela det här innovationsdilemmat? Till att börja med så är det väldigt upplyftande att veta att det faktiskt är möjligt att konkurrera på annat än pris. Så det finns vägar ur den här commodity trappen. Det visar aktörer som Flytåget, Tibber, Avanza. Flytåget från Lysaker till Gardermoen tar faktiskt lika lång tid som NSBs tåg. Och NSBs tåg kostar hälften så mycket som Flytåget. Ändå åker 90% med Flytåget. Kanske beroende på att de har fokuserat på faktorer som är viktiga för kunden. Som punktlighet, att man har flera tåg som går frekvent. Att det är väldigt smidigt att resa. Du slipper boka din biljett innan, bara dra kortet. Eller numera kanske du inte ens behöver dra kortet. Och du kan checka in bagage numera också på tåget. Så man fokuserar på det som är viktigt för kunden. Och därmed kan man ta ett pris med 100% över NSB. Det är helt otroligt. Samma sak med Tibber som är ett otroligt spännande sällskap som jag stor tro på. De har också lyckats i en commodity-bransch där råvaran ser likadana ut mellan konkurrenterna som är tåg, som är el, som är telekom, som är finans. Där man måste konkurrera på andra faktorer än själva grundråvaran. Så de har lyckats få kunderna att gå bort ifrån fokuset på pris, vilket är extremt skickligt av dem.
Det finns faktiskt tjänster hos Havslund till exempel. Jag har Havslund-kund och har något som heter Webspot där som hela tiden tillser man får 0 öre i påslag på elpriset. Så det är egentligen billigare än Tibber. Men på grund av att de har fokuserat på andra saker så lyckas de få kunderna att liksom inte tänka på det och välja Tibber. Vilket de är värda alla applåder för. Det är jättekul att se. Och Avanza har vi tidigare sett som ett exempel på hur man lyckas gå bort från prisfokuset. En annan del av lösningen är att du i det här spelet, interna tillväxtspelet, vilket egentligen handlar om, måste du ha en strategi. Du måste veta vad du vill och vad du ska satsa på. För på grund av att det är så dyrt med digital utveckling och utveckling generellt så måste du välja vad du ska satsa på och vad du ska partnera upp där du inte ska utveckla själv. Så du måste ha en klar idé om vad du vill och vad som ska ta dig dit. Så det är en viktig del i lösningen, själva strategin. En annan är ju själva organiseringen, hur du organiserar ditt innovationsarbete. Där finns ju väldigt mycket forskning och erfarenhet hittills. När jag själv började jobba med innovation för 20 år sedan, då fanns inte den här forskningen. Då var folk väldigt vilsna och hade ingen aning om man skulle bedriva det här arbetet. Så nu har man helt andra förutsättningar för att lyckas. Det finns teori som jobs to be done, erfarenheten kring vilka organisationsmodeller som funkar. Så det här sannolikhetsgamet börjar ju att förbättras. Vilket också gör att investeringarna blir mer och mer lönsamma. Inte lika hög osäkerhet eller risk i de här investeringarna. Och tar man organiseringen så finns en entreprenörskapsforskare som heter Robert Walcott som pratar om 4 modeller. Där man ofta startar med en opportunistisk modell. Där du på X-axeln har ägarskapet av innovationsarbetet. Är det väldigt spritt i företaget eller är det en grupp som ansvarar för det? Och på Y-axeln så har du själva pengarna. Är det dedikerat en specifik grupp eller är det också spritt ut och lite ad hoc hanterat i företaget? Och ofta börjar man ju längst ner till vänster i den här opportunistiska modellen. Att det är ägarskapet för innovation är lite spritt i allas ansvar. Och likaså finansieringen tillkommer lite på en höft utan en genomtänkt modell kanske. Och den modellen som Walcott anbefaller på sikt är den som är längst ner till höger som heter The Advocate Model. Där du har ett fokuserat ägarskap, ett litet team med en liten budget som är experter på innovation som hjälper resten av organisationer och går ut till dem och söker medfinansiering till olika projekt som man tror på. Och det är någonting som jag själv också tror på för att det som händer då är att man också får ett medägarskap och det är kanske den största fienden till innovationsarbete i stora företag. Det är det som man kallar för not invented here. Och det är väldigt mänskligt. Det drabbas jag också av. Om någon kommer till mig med ett projekt som de jobbar med ett år och säger Gustav, kan inte du vara med här och brinna lite för det här? Så brinner jag ju helt ärligt talat inte lika mycket för det. Jämfört med om man har varit med från början och fått ta med konceptet från starten och veta vart man är på väg. Och i Storebrand så har vi ett eget team på, vi har 4 resurser i vårt team som är otroligt skickliga på det här. Och det är en blandning med folk som har startat egna verksamheter, konsulenter och jobbat i etablerade bedrifter. Vår vision, för vi försöker hela tiden pusha på det här med att det har ett förrättningsvärde, ett växtvärde så att det inte ska betraktas som något flummigt arbete som vi utför. Det är att explore the opportunities we can exploit tomorrow. Så att man får ihop de här explore och exploit-delarna så man får folk att inse att det du jobbar med idag till 90% i företaget som handlar om exploit-verksamhet, det hade inte funnits där om inte någon hade varit ute och explorat någonting för flera år sedan. Och samma sak gäller i framtiden. Om ingen jobbar med det nya så har vi inget att exploatera längre fram. Så att knyta ihop det där, få alla med på den resan. För det är en stark konflikt mellan de delarna i alla företagen. Och det är naturligt, så ska det vara. Men det gäller att bygga broar däremellan. Så vi jobbar mycket med intern innovation, coachar andra team i Storbrand. Vi jobbar med externa partnerskap. Vi jobbar med att kickstarta egna initiativ. Och vi har även någonting som heter digitalt investeringsstyre med en separat budget som också är ett otroligt bra verktyg för att motverka innovators dilemma. Så att man inte hamnar i den här konflikten, för att alla företag har en never ending to-do list med saker man ska göra för att förbättra det man redan gör. Så kommer med ett nytt initiativ, borde vi inte göra det här? Då skakar alla på huvudet. Men varför ska vi göra det? Vi
100 saker, hygienfaktorer som måste vara på plats först. Och det köper jag till 100%. Så båda parterna har ju rätt, men det gäller att få ihop det här med exploit och explore, så man får förståelse för att båda delarnas arbete är lika viktiga för ett företag. Och då är det viktigt att ha en separat budget så man undviker de konflikterna. I storbrand som jag nämnde så är bärkraft något som är väldigt viktigt. Vi rangeras verkligen i toppen när man ser på finansföretag runt om i världen, ofta som nummer ett. Och det är något som folk är stolta över och något som vi då integrerar i allting vi gör i våra utvecklingsmetoder också. Och någonting annat som är viktigt för att lösa det här med innovation, det är att helt enkelt hämta extern input. Vi har ett koncept i storbrand liknande Innovation Tuesday, som vi kallar för iWaffle, innovationswaffel. Där vi sedan 5 år tillbaka bjudit in externa talare varje fredag. Och då försöker vi få en bra mix av människor som representerar både startups, incumbent-företag som jobbar bra med innovation, forskare som bedriver forskning inom området och bärkraft, och även konsulentföretag som är flinka som Knowit för exempel, som kan stimulera oss och inspirera oss till att hänga med i framtiden. Och det är också ett viktig del av vårt partnerarbete. Så när vi bjuder in startups så är det ofta en startup som har relevans för oss, som vi gärna skulle vilja samarbeta med. Så det här forumet är, tycker jag, ett genialiskt sätt att få upp ögonen för utvecklingen så att man får med alla på det. Så det spelar ingen roll om jag står och gapar och skriker om vart utvecklingen är på väg. Det är ingen som lyssnar på mig, men om man istället tar in folk som folk respekterar forskare, en kommentator i Aftenposten, en duktig konsulent, en startup som har lyckats, ett incumbent-företag som har lyckats, då lyssnar man ju på ett annat sätt och tar till sig det på ett annat sätt än om samma person står och gapar om samma sak hela tiden. Så det är ett bra sätt att få inspiration och partnerskap. Så där har vi genomfört snart 250 stycken iWaffles. Partner har varit inne. Vi kan ju inte vara experter på allt, och det är det som är det fina med digitalisering, tycker jag, att alla inser att det gäller att samarbeta med andra, skapa sina ekosystem och hitta de bästa partnerserna som kan hitta de bästa, tillsammans kan göra att man får fram de bästa lösningarna till kunderna. Så det är någonting som vi har jobbat länge med i storbrand. Vi har inte gått ut med stora trumman och sagt att så här jobbar vi, det här kapitalet har vi, men vi har alla de verktygen på plats. Vi har bra API:er som gör att det är lätt att integrera startups med vår verksamhet. Vi har en vilja att samarbeta med startups, och vi har ett investeringskapital i de fall som vi, det som man kallar för corporate venture capital, när vi önskar investera för att stärka partnerskapen. Och det är viktigt, tycker jag, för att både för att man tillför ett värde i det samarbete som gör att värdet på en startup ökar bara att man inleder ett samarbete. Men kanske framförallt för att det stärker relationen, så det blir inte lika lätt att bara göra sig av med en partner om man också är delägare i ett företag. Så några exempel på digitala partnerskap har jag lagt upp på den här sliden. Det är Dreams som jobbar med kortsiktigt banksparande för att få unga personer framförallt att få in ett sparbeteende. Också co-created i ett Open Innovation-samarbete tillsammans med dem tar fram en produkt som heter Gäldsfri, där man hjälper personer som har förbruksgäld att få ner den genom att både tillbe en bättre ränta, men framförallt ett digitalt verktyg för att få folk att betala ner på det här förbrukslånet så att man kan komma i sparposition och sen bygga upp en trygghet för sin egen del. Samarbete med Aprila Bank för att utforska det här med integrering av ERP-systemer in i vår bransch och se hur vi kan möta kunden på de ytor där kunden kanske föredrar att få finansiella tjänster. Och det är också något som är väldigt viktigt, att allt det här med ekosystempartnerskap handlar väldigt ofta om att man ska möta kunden där kunden är för att skapa så lite friktion som möjligt. Så vi ska inte tvinga kunden till storbrand.no för att lösa sina behov. Så ibland så löser kunden sina behov bättre i ett ERP-system för exempel. Där man har all data och vi vet vilka försäkringar och sparande man behöver. Justify är en spännande norsk startup som gör med digitala testamente. Och det kan man tycka, vad har det med storbrand att göra? Men det har ganska mycket med storbrand att göra, för
sparande handlar ju om arv i slutändan och hur man hanterar det i efterföljande generationer är otroligt viktigt. Och även i livförsäkringar, det kommer in i alla delar, så det är viktigt att ha digitala testamenten. Och då är det bra för oss att samarbeta med en aktör som är väldigt duktiga på det. Eier ingår i det Mikael presenterade, där vi har samarbetat med Knowit med vår Bli frisk-app, som är en app som inte har skrytit tillräckligt mycket om, men det är en fantastisk app inom hälsa som Storbrand har, där vi byggt upp ett enormt ekosystem med bra digitala partners, för exempel Eier, också icke-digitala partnerskap som Dr. Dropin, där man kan få hjälp med allting som rör ens hälsa. Eier använder jag väldigt mycket och låter mig väldigt sjuk, men kanske snarare hypokondriker. Men ringer in och ber om hjälp om det ena och det andra. Mycket för att man har barn också. När vi skulle introducera Lean Startup, som är ett arbetssätt inom innovation, så försökte jag på många olika sätt och ingen förstod vad man egentligen pratade om förrän vi började prata om grafer. Det är så finansmänniskor förstår saker och ting. Så att ett enkelt sätt att förklara Lean Startup är ju att man ska genomföra gradvis investeringar i nya projekt och på så sätt gradvis reducera osäkerheten. Så man utgår från en kundhypotes och lyckas man bekräfta att ja, men det stämde faktiskt, kunden har det här problemet. Ja, men då har man dragit ner på osäkerheten lite, då kan man stegvis investera lite till. Det låter inte som särskilt mycket revolutionerande kanske, men det är en enorm stor skillnad mot hur man investerade tidigare. När man gick på magkänsla och sa att jag tror på den här idén. Jag får 10 miljoner. Ja visst. Ses om ett år. Så lanserar man om ett år och så är det ingen som vill ha det man har utvecklat. Så det här är ett betydligt bättre sätt som gör att avkastningen från innovationssatsningar kan bli väldigt mycket bättre. En annan del av lösningen är att se på de här tre grundläggande faktorerna som ska till för att man ska lyckas. Det man kallar för desirability, viability och feasibility. Med andra ord, desirability innebär att löser vi det rätta kundproblemet. Ska man förhoppningsvis checka av på. Viability handlar om, kan det bli lönsamt? Ska man också förmodligen checka av på att man liksom har en, inte ett business case i ett Excel-ark, men i alla fall en idé om en förrättningsmodell. Och kunden säger gärna ja till nya tjänster, men det är först om man kan få en avcheck på att den är villig att betala också. Det är då det blir att man får bekräfta sin affärsmodell också. Och feasibility handlar om, kan man rent tekniskt bygga och kan vi hantera driften av det här vi har byggt på lång sikt på ett ekonomiskt försvarbart sätt? Eller är det kanske bättre att partnera upp med en extern aktör för att lösa det här kundbehovet? Och lyckas man checka av de här tre boxarna, antingen genom interna resurser eller via partnerskap, så har man hittat det man kallar för innovation sweet spot. Den kanske viktigaste komponenten för att lyckas med innovation, en del av lösningen, är ju mod. Bra Nalle Puh-citat. What if I fail? Oh, Batman darling, what if you fly? Så istället fokusera på, som inte fokuserar så mycket på nedsidan och ha en organisation som har massa kuddar och puter som tar emot den som faller och berömmer den som faller och suger till sig läringen som man gör i fallet. Om man skapar en sån organisation, en sån kultur, så vågar folk ge sig ut med visshet om att det är en mjuk landning om man skulle misslyckas. Istället fokusera på uppsidan. Men tänk om du lyckas. Tänk dig känslan den dag du lanserar en ny digital produkt eller tjänst. Jag har haft själva förmånen att lansera digitala tjänster, antingen egenutvecklade eller via partnerskap. Och den känslan när man ser det i marknadsföringen och tänker att wow, shit, det här var jag med och tog fram från början. Den är, ja, blir kanske lite emotionell där, men där fäller man nästan en tår och får rysningar. Det är helt outstanding. Det är, min fru brukar klaga på att jag inte visar känslor, att det är som en flat EKG-patient ibland, men i sådana sammanhang och i fotboll, då kan man ju visa känslor i alla fall. Det är fantastiskt. Och i Storbrand, för att skapa en sån kultur, så har vi något som vi kallar för modig vägvisare. Ett pris som vi delar ut varje år för att få folk att satsa, visa framfötterna och visa att man kan som individ påverka otroligt mycket. Och årets pris för exempel gick till en kvinna inom asset management som i somras
tänkte att shit, det här med skövlingen av Amazonas, alltså, det är ju helt förfärligt. Liksom. Kan inte vi utnyttja kapitalets kraft i det här? Och många har inte insett kapitalets kraft. Det är nästan en större kraft än en valsedeln och demokratin många gånger. För genom sättet du placerar dina pengar så kan du faktiskt påverka världen otroligt mycket. Så det resulterade i att man fick ihop massa andra asset managers runt om i världen och lyckades påverka brasilianska regeringen så att man sa i stort sett att vi kommer inte investera i Brasilien om inte ni är uppe med det här. Så man har verkligen fått deras öron och verkligen bidragit i rätt riktning. Så det, oavsett vilket företag som man väljer att investera i, se till att också det företaget brinner för de här frågorna och inser att kapitalet kan göra en stor skillnad. Kan man kalla det för kapitalist eller vad som helst, men jag tror verkligen på kapitalets kraft i sådana sammanhang. Så stort grattis till årets vinnare i Modig Vi-visor. Och för att summera lösningsdelen då, så handlar det om att vikten av att ha en genomtänkt idé om vad du vill satsa, vad du vill vinna. Ha en genomtänkt tanke om hur du ska organisera ditt innovationsarbete. Inse att det kanske ska förändras också i vissa faser och utvecklas, hela tiden utvecklas. Att du skapar en kultur som möjliggör det här arbetet. Vi gillar ju sammanfattningen, så för att sammanfatta det hela då, det viktigaste från situationsdelen, från utmaningsdelen och från lösningsdelen. Så det viktigaste från situationsdelen är att alla företag drabbas av innovators dilemma förr eller senare. Så det gäller hela tiden att hålla uppsikt över det nya och ha många bets ute. Det viktigaste i utmaning eller utfordringsdelen är att faktiskt att det kostar mycket. Och då gäller det att arbeta smart med de små medel man har. Och ibland kanske ingå partnerskap också. Och sist men inte minst i lösningsdelen. För att summera de här delarna med organisation, strategi etc. Så allt det kan man ju säga är delar, komponenter i någonting som man kan kalla för ett innovationssystem. Så att hela tiden utveckla alla de här komponenterna så man får ett helhetligt innovationssystem. Och det är det vi har försökt att bygga i Storbrand under de senaste 5 åren i alla fall. Och kommit en god bit på väg, absolut inte i mål. Man kommer nog aldrig i mål för det ska alltid vidareutvecklas, alltid itereras på. Men en god bit på väg som gör att vi har byggt upp en rigg som gör att sannolikheten för att lyckas med nya satsningar har ökat relativt mycket. Det var väl det jag hade att säga. Tack för mig och lycka till där ute. Tack Gustav. Jag sitter här på sidan till de som inte kan se mig. Här kommer det faktiskt ett spørsmål från chef i Know It Insight, Christian Hartmann, som säger: "Tack för ett spännande föredrag, Gustav. Kan du fortelle lite mer om hvordan dere prioriterer når dere skal stanse og når dere skal gi gass?" Ja, det är ett gott och vanskligt spørsmål. Där försöker vi få så mycket data som möjligt. Så nummer en är ju att få den här desirability-delen, att få den på plats och säga att men vi har ju faktiskt 10 kunder som inte bara säger att det här är intressant i marknadsundersökelse, utan vi har testat en enkel prototyp där kunden ger tummen upp och inte bara det, också får någon slags bekräftelse på förrättningsmodellen, man också är villig till att kanske betala för det, om det nu är en prenumerationsmodell för 100 kronor i månaden eller inte. Mm. Så det handlar ganska mycket om de här 3 cirklarna. Mm. Desirability, viability, feasibility. Ofta kan man ju få ja på desirability, ja på viability. Kan ju stranda på feasibility. Liksom, ska vi prioritera det här bland alla andra initiativ? Så det handlar väldigt mycket om de 3 cirklarna och fatta beslut där. Så att det inte man går ifrån det här med magkänsla till att det blir mer data bredvid. Skönner. Jag tycker att jag också prövar att famla mig till ett litet spørsmål. Jag tar faktiskt ett spørsmål som kommer in från sidan här också, så att det är gøyere att höra vad publikum har att säga mig själv. Vilka stora fel är det som förorsakar att startups inte lyckas? Det är min mening. Tack för den. På sistone, det är relativt nytt, men har vi varit igenom en väldigt optimistisk period där
alla pratar om vikten av att skapa stora kundmassor och inte fokusera för mycket på Excel-arken och business caset. Men jag tror att pendeln kanske går tillbaka lite åt det hållet. Det är inte att man ska tillbaka till business case och Excel-ark. Men i vart fall att man har en genomtänkt idé på förrättningsmodellen. Jag tror att många kanske har bränt sig där, att man inte har tänkt igenom det tillräckligt och testat det tillräckligt om kunderna faktiskt är villiga att betala. Mm. Sen är det många som säger att ja, vi bygger först upp en kundmassa, som Jack Ma ofta säger, att om jag har många kunder så hittar jag fullständigt ett bra sätt att tjäna pengar på det. Jag tror väldigt mycket på det, men man får inte glömma bort den här förrättningsmodelldelen, att den är otroligt viktig. Det är en ganska ny faktor som konstigt nog kommer in nu i dessa tider. Men sen är det jag visade på sliden där, att många har missat det här grundläggande behovet eller problemet och undersökt det tillräckligt. Och den fällan har jag själv gått i väldigt många gånger, och när jag startat egen verksamhet också, att jag har så enormt stark tro på min affärsidé. Och det kanske jag borde ha nämnt också, men det är en viktig faktor att ta hänsyn till, att du måste lytta och lyssna på kunderna och gå bort ifrån din egen skevhet bias och verkligen lyssna på det kunderna säger och inte bara ha... Många börjar ha kundintervjuer och checkar av den, men faktiskt kan det bli sämre om du börjar med kundintervjuer om du inte lyssnar på vad kunderna säger, bara ta till dig det du vill höra. Så det är en otroligt farlig fälla att gå i, att du tror att du jobbar kunddrivet och intervjuar kunder, men du lyssnar inte på vad de säger. Och det blir faktiskt ännu sämre, för då invaggas ju en falsk trygghet, någon slags ekokammare. Mm. Och det blir ännu värre än att inte intervjua kunder faktiskt. Så det gäller att vara otroligt lyhörd och lyssna på vad kunderna faktiskt säger. Och även om det smärtar, ta emot saker som talar emot din affärsidé också. Mm. Hvis jeg er en bedrift som kjenner litt på det at jeg ønsker å gi gass i større retning av exploration eller å overvinne innovators dilemma, om du vil. Og jeg føler ikke helt at jeg har forutsetningene på plass. Det er kanskje noe med budsjettet som er riktig. Jeg har ikke en person som deg til å på en måte stake ut retningen hvor jeg vil. Så har jo du gitt en del gode verktøy i dag, ikke sant? Du har snakket om... både å ha strategien, hvordan du prioriterer den gapen. Du har snakket om et budsjett som kan gjøre at de på toppartene ikke nødvendigvis kommer i så på stor konflikt. Legge til rett for en kultur har du snakket om, med å på en måte ha modige veivisere. Du har snakket om premisser, å legge premisser til grunn med den interne venture capitalen. Men hva er liksom first step da? For en bedrift som liksom tenker at nå skal jeg ta et steg i en ny retning eller endre kursen som jeg på i dag. Det er liksom det første du kan gjøre. Jeg tror at det first step er kanskje bedrive et tvåfrontskrig. Mm. Både at börja tale om behovet av innovasjon. Vise at det hender saker der ute som vi måste følge med på. Det er jo et upplysningsarbete som måste bedrive i många år har aldrig slutat med. Men det storbranda kommer dit, tycker att man inser att vi måste utveckla digitala tjänster här framöver. För vi ser att marginalerna går ner inom vissa områden. Så den insikten har verkligen nått storbrand, vilket är otroligt positivt och en seger, tycker jag, som båda gott för framtiden. Men sen kan du inte bara snacka också, du måste också börja försvann mikrofonen här. Men du måste också sätta igång lite experiment och visa vad det går ut på. Mm. Walk the talk. Mm. Intressant. Vi har funderat lite tid till några fler spörsmål. Här kommer det in ett nyttet. Tack för ett bra föredrag, Gustav. Menar du att potentialet är hämtat ut i smart automation i finansnäringen? Nej, det tror jag inte. Har inte siffror från alla företag, men om jag får generalisera så kanske, om du ser på alla, hela kostnadsmassan i finansnäringen, så kanske en fjärdedel går till teknikplattformar, digitaliseringsarbete, 3/4 går fortfarande till manuellt arbete. Kanske är svaret på spörsmålet.
Det høres plausibelt ut. Nei, men det det egentlig bare å takke for at du tok deg tiden til å ta turen innom her, Gustav. Selv takk. Bra initiativ. Kul å få være her. Takk for at ni lyssnade. Lycka till där ute. Och grattis till segern.